Teknikföretagen kan idag presentera konjunkturbarometern för årets andra kvartal. Det här är som vanligt en undersökning som omfattar väldigt många företag, ungefär 500, och med en stor omsättning tillsammans över 600 miljarder. Och av dessa går nästan 80% på export. Backar vi till förra kvartalet kunde vi konstatera att konjunkturen hade fortsatt ner allt djupare, men vi kunde också konstatera att orderutvecklingen bromsades upp. Det var nedgång fast i långsammare takt. Rubriken på barometern för andra kvartalet är botten är passerad. Vi ser nu en ökad orderingång som också vi tror redan har dragit upp produktionsnivån från den absoluta botten. Vi har en fortsatt positivare orderutveckling under årets andra kvartal. Tidigare var det några enstaka storföretag som drog upp ordervolymerna. Nu ser vi direkt vändning när det gäller att ha minskade order till att ha ökade order i alla storleksgrupper. Det här betyder att om tidigare de små företagen, de mindre företagen och de medelstora företagen hade fortsatt minskade order, så ökar de nu under andra kvartalet. Så att vi ser nu en mer positiv situation på ordersidan som vi också räknar med kommer att påverka produktionen uppåt. Är det någonting som sticker ut? Ja, det som sticker ut är en fortsatt stark orderutveckling från bil- och transportmedelsindustrin. Och vi ser nu att den drar upp beställningarna till sina leverantörer på mycket bred front. Man kan tala om en kraftigt förbättrad ordersituation för bilindustrins leverantörer. Vi ser å andra sidan att det fortfarande är en svag situation, också fallande order inom maskinindustrin, leverantörer till tele och elektronik, instrumentföretagen delvis, och framförallt, så om det är något som sticker ut åt andra hållet, så är det leverantörer till byggindustrin, och byggindustrin är också något som ligger sent i konjunkturen. Vi har ju tidigare konstaterat att det är väldigt få företag som använder sin produktionskapacitet fullt ut. Det var 24% förra kvartalet och ungefär lika lågt kvartalet före. Den här andelen har nu stigit på till 29%. Så att det är en tydlig markering av att vi har en ökad aktivitet inom teknikindustrin under andra kvartalet. Och det här stärker ju då ytterligare bilden av att den absoluta botten i konjunkturen faktiskt har passerats. Tittar vi på behovet av arbetskraft så har vi ju där också haft väldigt låga siffror. De är fortfarande låga. Det är bara 9% av bolagen som efterfrågar eller har brist på yrkesarbetare. Det är lite högre än första kvartalet. När det gäller behovet av teknikingenjörer är siffrorna högre. De är nu 18% av bolagen. Det var 17 förra året. Så att här befinner man sig fortfarande i rena lågkonjunkturen. Men vi kan se en stabilisering också i linje med det vi då har sett redan på orderutvecklingen. Hur det sen kommer att gå framöver, om det här så att säga, styrkan i den här nu mer positiva utveckling som vi räknar med under resten av året. Där kan jag hänvisa till den konjunkturprognos som vi upprevererade bara för ett par veckor sedan. Där vi då konstaterar att det blir minussiffror på många branscher inom teknikindustrin, men profilen framåt är genomgående mer positiv.